Vilket djurslag, vilken produktion idag uppfyller de här kraven bäst? Vad kan vi välja? Vad ska vi flytta handen till? Jag tycker ju att nötkött har ju fått en otroligt dålig klang på grund av utsläppen som händer med koldioxid och metangas. Men de gör ju också väldigt mycket nytta i naturen. Och speciellt avseende på naturbetesmarker också. Där finns rapporter, jag vet att Annelien har också skrivit en artikel om det här. Men jag var på Chalmers här om veckan och talade med de som gör livscykelanalyser. De kan visa också på samma sak där. Att har du en bra betesdrift så finns det också möjlighet för vallen att ta upp mera koldioxid och lagra mera koldioxid. Så det blir en kolsäcka i slutändan. Vilket betyder att det är bönderna som är våra planetskötare. Jag tror ju själv att alla svenska köttslag som vi producerar här är bra relativt sett till om vi tittar ut i världen. För min erfarenhet från de länder där jag varit är ju att vi är väldigt duktiga i Sverige med att vara resurssnåla. Vi har också ett miljöhänseende, vi tar miljöhänseende som man inte gör på många andra ställen. Så jag skulle vilja svara på frågan att det ska vara, kravet ska vara att det ska vara svenskt. Det tycker jag. Sen om det är kött, gris, nöt eller lamm, det behövs olika slags kött. Eller fågel. Eller ja, precis. Får jag vara då djävulens advokat? Det är inte jag ska vara det, men alltså, vi måste ändå våga gradera. Jag förstår att du inte ska göra det. För det, man ska väl inte ge sig på liksom, man har sina kollegor. Så att jag låter dig slippa den. Du har svarat rätt. Utan ska vi våga gräva ner och gå bakom det här till svenskt och se vad är det vi ska välja? Ja, jag tycker nog det. Man måste gradera lite där. Ja. Och jag håller med dig om att man måste faktiskt se att bondens roll är att vara en planetskötare. Och även att faktiskt producera det viktigaste vi har, nämligen mat. Alltså det är ju grunden för vår överlevnad och liksom grunden för vår kultur faktiskt. Det är inte första hand varor som ska köpas och säljas på något sätt. Det är faktiskt mer än så. Men det var bara en liten parentes. Men och i det så tror jag att det finns, även om jag gillar svenskt, så tror jag ändå att vi kan säga att vi har produktion i Sverige idag som är frikopplad ifrån jorden. Och kycklingproduktionen är en sån produktion. Det här skulle kunna bedrivas var som helst i världen faktiskt. Men vad ska vi välja då? Nu har talat om vad vi ska. Jag är också inne på till att börja med betesdjur. Okej. Tycker jag. Och djur som är integrerade. Ja, absolut, betesdjur. Det är oerhört viktigt. De gör ju faktiskt ett stort miljöarbete för oss. Men sen har vi också på gott och ont ekologisk produktion. Där kraven ju är lite högre än på det konventionella. Konventionellt svenskt är väldigt bra, men vi går ju ett steg till med ekologiskt. Och där kan kanske det konventionella lära sig en hel del och ta med en hel del från det ekologiska. Kristina? Alltså, det beror så lite grann på vilka glasögon man har på sig. Alltså, tittar man på klimatsmarthet, växthusgasutsläpp, så är ju kycklingen ganska effektiv ändå. Men problemet är ju att vi tittar med för smala glasögon och tar inte in livscykelanalysen, och då hamnar vi ju fel. Och sen är det lite, vad som är hållbart idag är kanske, som du säger, i relation till något annat, men inte vad vi egentligen vill att den hållbara produktionen ska vara 2030, så det får man ju också särskilja lite. Men alltså, det vilda köttet är ju superbra, det finns det ju jättebra. Naturbetesköttet som du har pratat om är ju också viktigt. Men både gris och kyckling tycker jag att det finns fördelar med ifall man får en hållbar produktion. Martin? Kopplat till det som jag sa förut också, det ibland blir det fel när man generaliserar det, att nötkött är dåligt. Det är så många liksom dimensioner av det, eller gris är dåligt. Så alla de här kötten är väl bra egentligen, men förutsatt att då kossan har levt bra, man har gjort det bästa man har kunnat, men det kommer från växeljordbruk eller etc. i produkter. Viltkött, absolut. Och även såna här semivilda produktionssätt. Jag menar, vi har rennäring i Sverige. Vi skulle kunna se fler av den typen av produktion.
Det handlar ju om foder också och vad vi ger djuren. Vi är ju otroligt avhängiga av soja idag till framförallt kyckling men även till gris. Så här görs det olika försök i olika länder också med både baljväxter men även insekter. Och jag tror att ska vi få en utveckling av den här insektsaffären, ska man kalla det så, så borde det vara att ge det till djuren istället för att vi kanske själva ska ändra våran uppfattning om hur det är att äta proteiner från att ha gått från animalier eller baljväxter på den delen också till insekter. Då kan vi då börja med för med djuren så. Och det är en möjlighet. Jag tycker jag ändå har hört här att ett beteskött, vi har pratat om foder, men det kommer tillbaks om naturbete. Så det verkar vara det som jag har hört utav er, det som har funnits just nu, det som ni ser framför er, skulle kunna passa, vi skulle säga, till konsumenterna. Men nu, eftersom nu kommer vi till nästa frågeställning, det är att hur kan vi underlätta för konsumenterna att välja ett bra sätt?